Hej och välkommen till Nolgård. Jag ska göra debut på att konservera, tänkte jag. Jag köpte ju för en tid sedan en All American Canner. Och har inte haft riktigt den där känslan att jag orkar sätta mig in i hur den funkar. Jag fick någon sån här instruktionsbok med paketet, men jag tyckte att det var lite tjorvigt, så att jag har hållit på och läst lite på svenska bloggar. Och jag tycker väl att jag har något sån här koll. Jag tänker göra det enkelt för mig och göra en test med bönor till att börja med. Så nu har jag packat upp mitt paket med burkar. Jag har fler, men jag börjar med de små. Och så har jag kokat några stycken här. Locken och alltihopa. Och så har jag ställt fram lite bönor så. Och jag har listat ut att de här små burkarna nu då, de ryms det 2,5 deciliter i. Och så ska man ju ha 4 femtedelar med vatten i. Så till en sån burk så går det ett kryddmått med salt. Det har varit en annan mix. Bönen var tvungen att ligga 12 timmar i vatten för att svälla. Så de får bli imorgon. Men jag har gjort en mix av potatis, rödbeta, palsternacka, rotselleri, jordärtskocka och lite sånt. För att testa. Så jag har hällt på 2-3 inches. Det är 3 inches i 7,5 centimeters vatten. Så sätter vi på locket och kör. Det ska inte vara mer än 4 pys per minut. Då måste man sänka tills det blir 4 eller under. Nu har det kokat i 35 minuter och nått en temperatur av, nu håller den på att sjunka här så att nu syns inte det, men 121 grader. Och det är vid den temperaturen som botulism, både bakterierna och det var något mer som dog. Men så länge man kommer upp i 121 grader så är man safe. Så nu ska jag vänta till den här klockan går ner till 0 innan jag öppnar upp jiggler. Jag har inga namn på det på svenska. Och vänta 2 minuter innan jag skruvar upp bultarna för att sen öppna. Då har jag alltså tagit av locket. Först har jag släppt ut allt tryck. Jag vet inte om det syns, men det bubblar fortfarande in i burkarna. Och så har jag låtit plopp plopp i dem. Så då tänker jag att de försluter sig själva. Det är fortfarande för varmt för att jag skulle vilja ta upp dem. Jag har inte de här riktiga instrumenten. Men de får stå där ett tag. Då har jag tagit upp burkarna. Det jag märkte var att locket satt inte helt tajt. Den där delen, uppenbarligen, eftersom den har klickat, sitter ju fast. Men jag tror jag måste vara lite bättre på att dra åt.
blockringen nästa gång. Jag ska läsa på så att inte vi blir sjuka på något vis. Men det ser bra ut. Ja, då var vi på dag 2 i konservtillverkningen. Vi har precis smakat en av konserverna här. Och den var helt okej. Bortsett från att den var lite mjuk. Jag skulle vilja försöka koka den lite kortare tid. Jag var nog lite väl försiktig igår. Bönorna som jag blötla har jag lagt upp på burkar här nu med lite salt i. Och så får det bli lite utfyllnad potatis. Och mer bönor. Och så ska jag hälla i. Så att jag får cirka 7 centimeter. Här är vi på 4 bara. Jag har ju gamla strecket där. Man lär fylla på vattnet efter burkarna i. Annars så blir det för hög nivå. Jag fick ta ut några deciliter här. Här blir det ju nu alltså 2 lager också nu tänker jag. Får testa lite mer och mer. Då blir den här mellanskivan i. Och det kommer ju alltid att vara så att man vill ha fler burkar än vad man har. Men samtidigt så tänker jag inte spara utan jag tänker prova nu tills jag känner att jag kan det här. Så får jag väl, när jag kan det, köpa upp mig på fler burkar. Då kör vi. Det är både bra och dåligt att inte läsa hela instruktionsboken typ 1000 gånger innan man börjar. Jag är mer så att hands on, jag kör. En sån här gång måste man ju vara försiktig. Så att det inte blir botulism. Men där lägger jag mig överkant så att det inte ska behöva bli så. Däremot så, det jag missade igår. Det var locket här. Jag har en pil. Och den pilen ska peka mot den där. Jag vet inte om det syns. Det är som en inbuktnad. Och det gjorde inte jag igår. Och det pös ur en hel del. Då ska vi se. Så. Det lär nog kanske bli lite bättre den här gången. Jag hoppas på det. Man skruvar ju då alltså åt 2 muttrar mitt emot varandra samtidigt. Man ska aldrig skruva åt en mutter själv. Och så ska man ju skruva då tills man tycker att den sitter riktigt tajt. By the way, det tar ju sin lilla tid det här. Man får ju stå och vänta på den här jigglern som ska röra sig tillräckligt ofta eller sällan. Så, och speciellt för mig som är ovan, fick ju stå här många timmar igår. Så jag passade på att rensa lite frön under tiden. Det här är rucolafrön. Och jag tyckte jag kom på en ganska smart grej. Man har en sån här plastbunke. Så fastnar ju av magnetismen. Nej, av ja, vad heter det då? Det fastnar i alla fall på kanterna så det är lätt att rensa ut. Och sen fyllde jag ju en av burkarna med potatis. Bara för utfyllnad. Och det där i botten, det är potatismjöl. De har legat över natten. Så tar man ut det lite försiktigt och lägger det på ett bakpapper så kan man torka potatismjöl.
Det är otroligt tidskrävande, men kul. Nu har jag satt på jigglern. Och innan har den stått och pyst i 10 minuter. A steady stream of mist, eller vad det stod. Lite svårt att veta när man ska börja räkna att det är en steady flow. Men ja, den har nog stått 15 minuter också då. Bara för att jag ska vara säker. Beroende på hur långt över havet man bor så ska man ha olika pounds på jigglen. Det är 5, 10, 15. Är det 300 meter ovanför havet, vilket vi bor, då ska det mest som oftast vara 15, om jag har förstått det rätt. Man ska börja räkna. Nu har jag både potatis och bönor, vilket var lite efterhand korkat, för de har olika tider. Bönorna ska bara vara 2-3 minuter, vilket jag tycker verkar alldeles för lite med tanke på hur lång tid man kokar bönor, men så kanske det är. Medan potatisen ska vara 8-10 minuter. Nu ska jag börja räkna från de första jigglen. Så det får bli 10 minuter här nu då. Och sen, nu är det alldeles för hett här, eftersom den håller på så där mycket. Vi är redan uppe i 120 grader. Jag upplever det väldigt svårt att korrigera värmen så att den här jigglen beter sig som den ska. Först sänker man för mycket och då händer ingenting. Och så hänger man upp några grader och då puffar den hela tiden. Men jag lär väl kanske lära mig. Då är det 36 sekunder kvar. Ska jag vara bränd och dra bort den ifrån värmen här. Så jag har tagit fram grytlappar. Jag börjar i alla fall få lite bättre koll på mitt nya kök. Men det har tagit tid. Så. Och då vill jag ju ha den här pipen så att den kommer ovanför. Det var för snabbt. Jag skulle inte ta bort den ännu. Jag skulle vänta tills den går ner på noll för tusen. Ja, många moment att hålla reda på här. Jag har i alla fall dragit den ifrån plattan. Och så får den stå där och gona till sig. Så med tanke på det viset så... Det kokar ju en stund innan den här jigglen börjar. Och så sen nu kommer den ju efterkoka ett tag. Så att de där 2-3 minuterna perter, det kanske inte är 2-3 minuter i slutändan. Så att... Jag får experimentera fram vad som blir bra. Då har mätaren gått ner på noll. Den mätaren. Ganska på en gång efter då. Så ska jag ta bort jigglern. Och då är det inte jättemycket tryck kvar där inne. Sen ska jag vänta i 2 minuter innan jag öppnar locket. Den här gången var det jättesvårt att få av locket. Och i instruktionerna står att man inte ska använda något vasst. Men på riktigt, jag fick inte upp den annars. Jag ruckade lite så här för att bara få in lite luft. Lite oklart i instruktionsboken när man ska ta bort burkarna ifrån tryckkokaren. Men jag tänker
skillnaden på värmen utanför kastrullen och den varma burken nu borde göra så att det verkligen sil. Och det ser ju ut som att det börjar låta lite. Jag måste verkligen läsa lite mer eller kolla på någon video. Linda Laurin tror hon heter, som är väldigt duktig på tryckkokning i Sverige. Finns en Facebook-sida angående tryckkokning där hon är ganska aktiv. De här står ju upp så de är inte klara. Den är nerbuktad. Och nu pruppade den ner. Vi får se när de här kommer då. Igår var ju locken lite lösa, men vakuumet var perfekt ändå. Jag drog åt dem lite mer idag. Ja, vi får vänta ett tag tills den buktar ner där. Okej, då är första testet med konserveringen klar. Jag håller på och diskar ur konserveringsgrytan. Vi har provat en av konserverna som jag gjorde idag. Det var linser. Och de är morsiga. Så bara den. Men det funkar faktiskt rätt så okej med det. Och sältan var jättebra. Alltså jag är ingen fan av såna här linser och bönor och sånt. Men min förhoppning är ju att vi ska kunna bli så pass självförsörjande som det bara går på den här gården. Och då får vi liksom bara lära oss att äta sån här mat. För det är ju ändå ganska lätt att så det. Okej, vi har... Jag har suttit och kollat igenom videorna och jag blir alldeles snurrig på mina egna inspelningar. Så jag måste bli bättre på det här med att hålla kameran still och bli lite mer... Det får bli lite mer ordning i mina videos. Men samtidigt, jag sa ju från början att jag lägger ut rätt så censurerat. Det är inte så många... Jag har inte hittat så många såna här videos på svenska med konservering. Och många kanske tycker så här, varför lägger hon ut om inte hon kan? Vi har alla börjat där. Man måste börja någonstans och treva. Och nu väljer jag att lägga ut i min start här. Så får vi bara bli bättre och bättre. Det här vart ju då burkarna. De tänker jag att vi ska äta upp ganska omgående. Så att om det är något konstigt med dem eller att det är något som inte stämmer så hinner det inte bli något farligt i dem. Mm. Burkarna som hör till var lite trixigt att hitta, tyckte jag som nybörjare igen då. Jag ska hämta en stol och sitta på. Mina fantastiskt fina pallar som en av mina bästa kompisar Matilda har gjort själv. Jo, i alla fall de här burkarna nu då. De beställer jag ju från USA. Det finns även i Danmark och lite så. Men de man förespråkar att ha kallas BALL. B-A-L-L. Och då är det ju, som ni har sett tidigare, ett individuellt lock och så en skruvring runt. Och de här lockerna, har du burken, då har du den för evigt. Om den inte spricker eller något. De här kan man beställa flera av billigare. Fattar det som. Det finns ju även den här med glaslock och så en gummiring runt. Då måste man ha den här klampen runt. Som en stålklamp som håller allt på plats. Den kan man tydligen ta bort när de har
skapat sitt vakuum. Ena var bål och den andra heter väck. Vet inte om jag har någon sån. Eller också har jag det inne i förrådet. Jag beställer mina på Amazon. Men det ska finnas fler. Jag har beställt på två ställen förresten. På vitamin någonting. Jag kan kolla det lite mer sakligt. Vart hade jag kartongen sen igår förresten? Ja, jag kikar upp det. Tvätta av kastrullen, stoppa undan den, beställa fler konservburkar. Så får vi göra fler tester. Hoppas det har varit intressant och att jag har lärt er någonting. Det finns som sagt lite Facebookgrupper och massa på engelska, men jag har lite svårt att fatta tekniska termer på engelska. Så att hoppas det här ska ge någon något nyttigt. Ha det bra!